42,25 skriven formel från för omkretsen y. Så omkretsen för den här är x där, x där, x där, x där. Så har vi i a då, y är lika med 4x. Och i b, då har vi någon kom, så nu är det omkretsen. Så y är lika med den, är lika med den, så har vi 2x nu då. Och sen dessa är lika med den här också. Så har vi x plus x, så har vi 2x. 3 plus 3 är 6. Alltså x plus 3 där också. Så x plus x, 2x. 3 plus 3 är 6. Förenklar vi, så har vi 4x och därmed 6.